i Division 1-mötet mellan Maribo och Lindö på Stadsparksvallen i Jönköping så kämpade hemmalaget för att få till ett 3-1 mål mot matchens slut. Där dock energi och precision verkade saknas. Istället var det gästande Lindö som hade de vassaste målchanserna. I synnerhet då Lindö tilldömdes en frispark i matchens allra sista skede. Vilken var riktigt, riktigt nära att leda till ett kvitteringsmål. Om det inte hade varit för Amanda Ros briljanta benparad på mållinjen. Så när domaren blåste av matchen för full tid så innebar det att Maribo hade vunnit matchen med 2-1. Maribo därmed i fortsatt serieledning efter 3 spelade omgångar.